25 eller 32 i matte 2C. Djurparken kostar en vuxenbiljett. Vi kallar X som är vuxenbiljett. Och barnbiljetter som i då barnbiljett. Nej, biljett bara. Inte biljetter. Biljette. Bara biljett. Okej. Det finns två. Så har vi en vuxenbiljett och tre barnbiljetter. Kostar 700 kronor. Medan två vuxenbiljetter och en barnbiljett kostar 50 kronor mindre, alltså 700 minus 50. Ja, hoppas att det blir bra. Okej. Vad vi kan göra här är att multiplicera vi den här med negativ 2. Nej, nu är ju 3i. 3i här, barn. 3i där också. Så att jag ska bli av med x då. Den heter additionsmetoden. Här är ju negativ 2x. Minus 6y är lika med negativ 1400. Så har vi 2x plus y är lika med 650. Den här är 0 nu, om vi adderar. Så har vi negativ 5y är lika med 0, 5, 13, 750. Negativ. Om vi dividerar med negativ 5, negativ 5. Så har vi y är lika med 1, 5, 150 kronor för barnbiljett. Lösenkodsystemet och besvara frågan. Räcker 100 kronor i entré till två vuxna och tre barn? Vi vill se. Och vi ska ha x också. Y har vi redan. 150 kronor. X. Har vi x adderar med 3y är lika med 700. Så har vi x adderar med 3 multiplicerar med 150 är lika med 700. Så x adderar med 450 är lika med 700. Subtrahera båda led med 450. Så att den här blir 0. Så har vi x är lika med. X är lika med 250 kronor. Så har vi 250 för vuxna. Så vi tittar om den funkar med 1000. Så har vi x plus 3y är lika med 700. Nej, vad blir det? Förlåt. Det här är fel. Nej. Fel, fel, fel. Räcker 1000 kronor i entré till två vuxna, förlåt, och tre barn. Räcker med 100, med 1000. Så är det 2 multiplicerar med 100 vuxna, 250. Adderar med 3 multiplicerar med 150. Räcker 1000 då. Den där, frågetecken betyder att jag frågar om den räcker. Så har vi 500 plus 450 är lika med 1000. Räcker. Räcker då. Så har vi 950 är mindre 1000. Så det räcker. Det räcker. Så. So.